Idag besöker vi Jeppo Biogas för att ta reda på hur man tillverkar biogas och till vad den används. Ja, det stämmer. Vi här på Jeppo Biogas så rötar vi då organiskt material från nejden, och det kan då vara frågan om gödsel eller potatisskal eller mag- och tarminnehåll från slakterierna. Och det här blir då till biogas i de här rötkamrarna som ser här bakom mig. Och gasen då får till användning inom industrin för process och för uppvärmning och en del för till trafiken. Så. Och så har vi då en rötrest som ska ut till jordbrukarna. Den är också en ekocertifierad produkt, så att så här håller vi på med händerna i skiten och har full rulle, så att säga. Hur kommer det sig att ni just har etablerat er här på det här stället? Ja, vi har nog sökt som flera ställen då ursprungligen. Att det var tre ställen, men det här kom vi fram till att vi är ganska centralt. Vi är nära det här råvarukällorna, alltså de stora grishusen här i Jeppo. Och också nära stora landsvägen, så att det som ska komma med lastbil in så är också behändigt. Samtidigt så har vi det här KVH Mirkas slippappersfabriken som då är stor kund åt oss på gassidan. Det är också inom rimligt avstånd, så att vi kan förse dem då via rör, gasrör. Och vem kom på idén till det här? Ja, kanske jag får känna mig skyldig till den saken. Att det var Jeppo Kraftandelslag som i tiden då undersökte det här möjligheterna till bygga en biogasanläggning i Jeppo. Och första undersökningen gjorde vi då redan 2002. Och det var på en anläggning som ska hantera då 20 000 ton per år. Och vi kom inte till sådana siffror att det ska vara så positiva att vi vågar starta upp den. Men sen då på 2006 så gjorde Vasa universitet en utredning här längs med kusten, och man tog reda på då hur stor potential till förnyelsebar energiproduktion som fanns här. Det var mellan Jakobstad och Kristinestad. Och då konstaterade man att här i Nykarlebynejden så var potentialen 170%. Alltså vi har större potential än vad vi då använde energi då på 2006 och 2007. Så då vågade vi börja räkna på en större anläggning, och vi räknade på en 90 000 ton på årsnivå som hanterade. Och då blev siffrorna så pass bra, fick lönsamhet i anläggningen, och så då vågade vi gå vidare med planering och miljötillståndsansökan, och vi gjorde också en miljökonsekvensbedömning som man då hamnar att göra när anläggningarna blir så stora. Så på den vägen är vi. Ja, från idé till förverkligande så ligger det mycket arbete bakom förstås. Nu är ganska mycket timmar, det får vi nog säga. Att det har nog varit, det har klart varit under många, många år, så vi har ju som spridit ut de här ansträngningarna. Men från det att vi då tog beslut att nu ska vi bygga, så nu var det ju intensiva år. Det här är ju sjätte år nu som vi är igång, så 2013 börjar vi bygga, och första gasen och fort i Mirka i november 2013, så det är 6 år som vi har levererat gas till våra kunder. Du nämner Mirka här, det ligger ju strax här intill en bit härifrån, och dit går en del av den här gasen till deras anläggning. Hur använder de den gasen? Då de använder gasen i två former. Alltså de använder den här råa gasen som ursprungligen då var tanken, och den får via rör.
Det är ett 4 kilometer långt rör härifrån anläggningen då till Mirka. Och de använder det i det här frånluftsreningsanläggning som de håller 960 grader varm. Och då suger det här frånluften från torkkanalerna via den då, så luften renas. Och då i annan form då, som de har börjat nu det här på senaste år använda sig av komprimerade gaser. Och det får till pannorna, till värmeproduktion. Så de har svängt bort så de har ingen oljeanvändning mera. Och så där sätter då delvis sitt värmebehov då med biogasen. Ja, vilka övriga storkunder har ni här i Neiden? Största kunden är Snellmans, det här köttförädling då i Jakobstad. De tar över hälften av vår gas. Och det började redan på 2014 så började de ta gas. Och sen 5 år har de tagit gas nu dit. Och det ersätter över 1 miljon kilo olja per år med biogas. Ja, det är stor miljöinbesparing och det är bra att industrin profilerar sig som miljövänliga. Det är en idé bakom det här säkert. Ja, det är en av de bärande sakerna att vi har byggt upp det här nätverket med leverantörer och med energiförbrukare. Så att nätverket är viktigt. Och det som är med här så de vinner ju det här både ekonomiskt men också att de har den här miljövänliga det här värmeproduktionen. Och hur är det här efterfrågan och tillgången på det här? Hinner ni producera så mycket som det finns efterfrågan eller? No, vi ligger nog i balans. Att det är nog som. Och det måste man göra för det är svårt att lagra gas så att man kan inte producera något mycket mer än vad som går åt sig. Men vi ligger i balans och vi ser en ökning på den här efterfrågan på gasen. Nu blir det frågan om trafikbränsle som säkert kommer att öka väldigt mycket de här närmaste åren. Och vi ställer oss för att bli det här en ännu större gasproducent här. Så vi har ett utvidgningsprojekt på gång så vi bygger 2 reaktorer till nu. No, vi pratar ju om gas här och det finns så många olika typer av gas. Vi har den här naturgasen som tas från samma ställe man producerar olja ifrån. Och så har vi den här biogasen. Men bägge gaserna är ju metangas. Och det påverkar ju växthuseffekten. Och men att vid förbränningen så då påverkar man miljön med att det kommer ut koldioxid. Koldioxiden kommer ju oberoende vad man bränner. Men metangasen som man utvinner här så skulle jag gått upp i luften annars utan att man skulle använda det. Så på det sättet är det ju en stor miljöinsats. Ja, det är alldeles riktigt att det här koldioxiden som bildas nu då där vårgas förbränns. Så den har ju varit ett grässtrå för någon månad sedan eller förra sommaren. Att det är liksom det är från växtriket som allting börjar och det kan fara via något köttproduktion och på det viset. Men det är i kretsloppet så det tillför ingen mera koldioxid utan den cirkulerar. Och det gäller det här metan. För övrigt som man kan tänka sig att metan bildas ju i naturen hela tiden. Att om gödsel ligger och förmultnar ut i naturen så då får ju metan uppe. Och det är en svår växthusgas. Så det är bättre att man tar tillvara metanen via en sån här återvinning och använder det i energi än att den far i luften. Så att den här totala utsläppsekvationen så blir ett stort minustecken framför då det gäller det här utsläppen. Ja, det ska vi börja tänka på när vi använder bränsle i våra bilar, vad vi kör med. Ja. Det här, nu tillverkar ni gasen då och den tas tillvara, men gas har ju väldigt stor volym. Hur gör man sen för att få den mindre? Ja, no, biogasen så den består ju till 65% av metan och ungefär 35% koldioxid. Så det första vi gör är att vi tvättar bort koldioxiden i så kallade vattenskrubbar. Och då man har gjort det att man har en 98-99% rena metan, så då kan man komprimera den. Och då komprimerar vi till 250 bar. Och vi trycker den här gasen i såna det här gasflak som man då med krokbil lyfter på lastbilen och far iväg till kunden med det. Så.
Just det, Anna. Men det är ju viktigt att göra på det sättet. Så kan man rapportera en längre sträckor med mindre enhet. Bar så är containern full. Och de motsvarar närmare 5000 liter olja som är det här gasinnehållet i Anton. Och det här är via den här slangen så töms vid kunden. Han kopplar bara i sin tryckreduceringsutrustning och så töms det. Det är 60 små det här kolfibercylindrar i den här modellen, och här har vi en norsk modell som har 9 stora glasfibercylindrar igen. Så det är lite olika teknik. Det här är italiensk och det här är norsk teknik. Vi ser att det finns frost här på de här cylindrarna och istappar där. Det är ganska kallt det där. Ja, alltså det är egentligen från att man tömmer då trycket sjunker, så då blir det kallt samtidigt. Nu då vi igen fyller, så nu håller det på att öka temperaturen i det här cylindran, och så småningom så är det upptida och det här värmen lite stiger i dem. Så är helt fysikens lagar som gäller. Samma som i kylskåp och fryser. Ja, precis, ja. Men är det här resten som blir sen när man har gasen producerad av materialet, vad gör ni med materialet? Ja, den här så kallade rötresten. Ja, det är alltså det är den produkt som vi tar ur rötkammaren, och den blir då hygieniserad. Så den är i 73 grader i en timme. Så att det tar då koll på eventuella om det ska vara några skadliga mikrober eller några sjukdomar. Och så tar det också koll på det här, och om det ska vara ogräsfrön. Så senast där så är ogräsfrön bort ur leken. Och då ska den ut sedan på åkern åt jordbrukaren. Så vi kör dagligen ut till bönder runt omkring här i nejden, så till deras det här svämbrunnar, så kör vi ut det här slammet. Och det är ett ekologiskt, alltså ekocertifierat slam som då skulle räcka till ungefär 6000 hektar odlingsmark. Ja, så det är lokal produktion från början till slut. Ja, ett kretslopp som aldrig tar slut. Så ja, säga. Så är det ju alltså. Ja. Vi ersätter den här energin som man annars måste importera någonstans ifrån olja. Så ersätts gjort i stora mängder, och likadant den här gödselprodukten, så den ersätter i sin tur den här bigödseln som normalt då används. Nu är det ju så med det här förbränning att förbränner man olja eller bensin eller olja eller diesel, så kommer det också kväve och svavel ut i luften. Det kommer det väl inte när man förbränner gas? Det kommer alltså kväveoxider kommer i viss mån, men mindre än med det här fossila bränslen, och inga partiklar kommer ut, så att det är betydligt, betydligt renare. Det här är själva processen här nu, det är jäsning som ni gör för att det ska bildas gas i det här organiska materialet då. Det här är, vilken temperatur är det som man gör bulladeg? Ja, det är 39 grader.
Och det är ju syrefri miljö, att de här mikroberna och bakterierna som är metanbildande, så de lever i syrefri miljö. Och ungefär 30 dagar tar det att det röta. Nå, det här med gastillverkning nu, så det verkar ju vara ett väldigt intressant ämne. Vi har ju mycket annat som man kanske skulle kunna tillverka gas av. Hur är det med reningsverk och sånt som tar hand om vårt avloppsavfall? Ja. Vi har inte alls beblandat oss med det här reningsverksslammet. Ja, man kan ju använda gas som bränsle i bilar också. Har du någon erfarenhet av att använda biogas i bil? Ja, jag har kört över 5 år med gasbil. Vi har i hushållet har vi 2 bilar som går med gas. Och i släkten så har vi ännu en par till. Så att erfarenhet finns. I nejden finns det kanske ett 30-tal bilar idag som kör med gas. Och det här, det ökar nog hela tiden nu, så att det är lite trögt i början. Vi trodde nog att det skulle bli snabbare ökning av bilparken, men det har varit lite trögt. Men nu märker vi att nu är det som på gång. Märker man någon skillnad när man kör på gas jämfört med bensin? Nej, inte själva körande. Att det är samma hästkrafter i det här i motorn och bilen beter sig på samma sätt. Att det här största skillnaden som man märker, så det är närmast i plånboken. Att det blir gräver mindre i plånboken då man är och tankar. No, jämfört med bensinpriset, hur mycket kostar gas? Ja, om man köper så mycket gas som motsvarar en liter bensin, så betalar man 92 cent. Så där har vi prisnivån, så att jag tror det är inte så många som kommer ihåg när bensinen har varit under 1 euro liter. Så. Nu är det så med dieselbilar, så betalar man ju en årlig skatt om man använder diesel som bränsle. Hur är det med gas? Ja, man har ungefär, eller knappt halva dieselskatten har man på bilen, så att man har faktiskt en det här liten extra kostnad på det viset. Men samtidigt så har nog staten inte börjat ta någon skatt som accis eller sånt, utan det endast är den här mervärdesskatten som staten får, så att man tar med ena handen och ger lite med andra handen. Så. Ja, det där låter ju väldigt bra, men om man kör mera, så gör det, man gör en stor inbesparing, men att annars gör man ju också en inbesparing för miljön om man använder gas förstås. Ja, så absolut. Alltså det, ja, som jag ser det, så är det väl nog bästa, alltså en biogas driven bil är bästa miljömässigt. Att också om man tankar naturgas, så är det kanske lite inte lika bra som biogas, men att gasdriven bil är bra alternativ för miljön. Ja, Kurt, du ska tanka gas i bilen din här nu vid er tankningsställe vid biogasverket. Ja. Och det finns ju bara ett uttag, man behöver inte välja mellan olika oktantal. Nej, eller diesel. Det är nog så enkelt att det finns inte som något enklare. Och anslöt jag den bara till det här intagsmunstycke och så trycker jag start. Så nu kommer den igång då av sig själv. Nu fyllde den då ungefär 200 gram och det gör den för att kolla att det inte är någon läckage. Och om allt är okej, så börjar den pumpa på då. Ja. Och vilket tryck blir det i tanken när den är full? Den blir 200 bar. 200 bar? Ja, den trycker på med 250 och då tanken är uppnår 200 bar, så då känner automatiken att nu är tanken full. Nu är det finns det någon fara med den här tanken om det händer någonting med olycka eller om det börjar läcka ut gas ur den eller något? Finns det någon risk med den? Nej, alltså riskerna med den här är mindre än med en bensinbil. Att, gasen är ju lättare än luften. Så skulle det bli ett läckage till exempel vid ett olyckstillfälle, så får gasen uppåt. Det lämnar inte här nere vid marken och kan orsaka några explosioner på det viset. Utan det, och så är
gasen i sig själv är väldigt svårtänd. Att det är bara ett smalt område, alltså luft-gasblandning, som den är antändningsbar och explosiv. Så att den är betydligt mindre eldfängen vad bensin är. Jo, och det här själva gastanken nu på en sån här konverterad bil, var placerar man den? Ja, det blir i bakluckan. Nu är det här en fabriksbygg, så den är gömd under det här bagageutrymmets golv. Det finns inga reservhjul, utan där är en tank och så är det också tankar under baksätet. Så man får som tanka 21 kilo gas i den här. Och kör man ungefär 500 kilometer, knappt 500, kan man då räkna med att det är den här räckvidden. Och så har man då 33 liters bensintank i den här bilen. Så att man kommer nog långt med full tank med både gas och bensin. Och nu under det här korta samtalet, så har du fyllt tanken då? No. För det tar inte just något längre än som man fyller en bensindriven. Nej, inte tar det egentligen något längre. Eller kan, inte så att det liksom är något märkbart. Alltså man behöver ju inte hålla i det här tankpistolet. Man kan ju gå och sträcka på benen i lugn och ro runt bilen och så att det är nog väldigt bekvämt och behändigt. Och det kom ingen lukt eller någonting, så det var på det sättet också kändes det ju hälsosamt. Ja, då allt är okej så att man inte har någon läckage eller sånt, så inte känner man någon lukt då. Nej. Och ska man ha ett läckage, så finns det ett luktämne i gasen. Mm. För gasen i sig själv, metanen i sig själv så luktar inte, men vi tillsätter ett luktämne som gör att man ska bli uppmärksam att nu är det någonting som, just det. Som är snett så. Och skulle vi ha tankat med el nu, så skulle jag få stå en lång stund här ännu och småfrysa i det här tydliga klimatet. Ja, no, så är det lite att det. Och man jämför det här gas och el, så det är nog helt olika saker. Att man har nog olika utgångslägen om man kör med elbil eller med gasbil. Att det är enligt behov. Just det. Och kanske det här är också miljövänligare än el för tillfället. No, om man jämför med el som normalt, eller ska vi säga den mix som vi har i Finland idag, så tror jag nog att gasen är det här miljövänligare. Vi har ju ändå en hel del fossil, det här elproduktion också är fortfarande. Vi får se när de här vindkraftverken här som finns här i bakgrunden uppe i skogen börjar ha tankningsställe för el, så då är det ju också kanske garanterat miljövänligare än vanlig el. Ja, alltså det sker ju snabbt nu på den här vindkraftfronten, att det är ju flera vindkraftsparker som planeras här inne i den, så att nu blir den här fossilfria elproduktionen, så kommer ju att öka det här inom 5 år. Radikalt, så då blir ju den här balansen, om man tänker att hur nyttig en elbil eller hur mycket den hjälper att spara på miljön, så då blir den ju bättre. Nu finns det ju bland våra tittare också tekniskt intresserade personer som gärna skulle vilja titta under motorhuven på den här bilen. Har vi en möjlighet att få se hur det ser ut? Vi ska försöka. Tack. Ja, nu har vi öppnat motorhuven och här ser vi en motor som ser helt normal ut. Jag ser inte att det skulle vara något annorlunda än en vanlig bensindriven bilsmotor. Nej, så är det alltså. Att det är bara den här tryckreduceringen och så en omgång extra rör till det här insprutningssidan då som skiljer dem åt. Så här ser man ju ingen skillnad på den här motorn, utan det är nog först när man börjar släppa loss det här skyddskåporna. Krävs det något mer underhåll och service på en med gasdrift jämfört med bensindriven? Ja, no, egentligen så jag vet inte att det skulle vara något. Alltså, då man kollar oljan på det här, så är det betydligt renare än på
en annan förbränningsmotor som bränner bensin eller diesel, för att de här partiklarna som jag sa, så blir inga partikelutsläpp i den här gasförbränningen, så att oljan hålls renare på det sättet och så. Så nu är det helt normala det här servicer som man gör. Så det är bara det här grundkostnaderna som uppkommer då när man konverterar, och därefter så är det allting som förut? Ja, nu skulle jag uppfatta det så nog, att inte vi behöver göra något skilte åt den här. Ja, det låter ju bra. Ja, vi får tacka för det här då, att vi fick titta under motorhuven och få lite information om hur det går till att tanka en gasdriven bil. Ja. Ifall att vi i framtiden eventuellt övergår till den sorten av drivmedel. Ja, det är väldigt enkelt. Så, ja. Så det är nog bara till kör. Ja, så vi har ju egentligen två mätare. Nu är den här som visar gasen, nu är den full, för jag har tanke och just. Och bensinmätaren, så har den nästan på röd, för att jag behöver ju egentligen aldrig nog köra på bensin. Jag har chans till tanka gas. Och medan du kör nu på landsvägen, om du mitt i allt märker att nu tog gasen slut, så den går automatiskt över till automatiskt, bensin? Automatiskt, ja. Man märker inte något annat än att den här lampan som tänds, om vi skulle köra en bit nu, så skulle den tändas, den här lampan. Att då den slocknar, så då går den över till bensin. Men när bilen är kall på vintern och du startar, går den på bensin, startar den på bensin eller på gas? Ja, om det är riktigt smällkallt, så startar den först på bensin. Men det ska nog vara väldigt kallt, att i normala fall så startar den alltid på gas. Den här bilmodellen, det finns bilmodeller som nog går en eller två minuter på det här på bensin innan den slår över till gas. Det som är intressant med dem, de har ju inte några synlig avgasrör det här. Just det här, i alla fall inte Volkswagens gasbilar, utan det kommer ut här framför bakhjulet lite, så avgas ända. Och här för att det här liksom, det tar ju utrymme om man ska ha ut avloppet och ljuddämparen där bak, så tar ju utrymme. Det behöver allt det här utrymme för gastankarna och bensintanken. Det har heller ingen betydelse då under den tiden man kör med bensin att avgasröret slutar här mitt under bilen istället där bak? Nej, det styrs ju neråt det här avgasen och så. Just det. Hur är det med de här tankningsställena? Finns det många tankningsställen här i nejden? No, inte finns det många ännu. Att om vi far mot Vasa, så där finns det ju vid Stormossen. Och så klart har vi den här egna tankningsstället här i Jeppo. Ja, no, i vår egen regi så håller vi faktiskt på att bygga en i Storkyrå. Så där i ännu kanske i november månad så borde den bli klar för att tas i bruk. Och den är bredvid det här destilleriet, så vi kommer att börja sälja gas in till destilleriet då. Så de börjar använda vår gas uteslutande för sina behov. I Seinäjoki så finns det också en tankningsstation sen i höst. Och planerna i Kronoby har väl gått ganska långt fram, så dit kommer en nästa vår. Och så till Jakobstad så kommer det ännu i höst. För man söderut så har man kanske ett 40-tal tankningsstationer till välja mellan, men om man får då norrut här i landet, så blir det ju då Uleåborg är då följande, så blir det i Rovaniemi som har gasumplaner då på en tankningsstation. Så att snart har vi nog ett bra nät. Men att man måste konvertera en normal bensinmotor då för att kunna gå med gas. Vad kostar en sån konvertering? Den kostar ungefär 3 000 euro. Så
så den man hamnar då att liksom sätta en gasbehållare i bagageutrymme och så är det frågan om lite elektronik och gasrör och tryckreducerare och sånt, så att det blir ungefär 3000 då på en normal bil. Och då är staten behjälplig med 1000 euro, så att man har en nettokostnad på 2000 euro som man då sparar in på kanske en 3-4 år beroende på hur mycket man kör. Det här statens andel som subventionerar med 1000 euro, kommer det att fortgå ännu efter årsskiftet eller har du hört någon? Ja, 2021 tror jag att vi har det ännu. Så att, men fortsättning vet jag inte. Ja, så vi har lite tid på oss, vi andra ännu som inte kör med gas, att konvertera då och få lite bidrag för det. Ja, så är det ju. Och fabriksbyggda gasbilar finns ju massor. Till det här, både begagnade och som nya sådana bilar. Just det, och jag har förstått att i Sverige har man länge kört med gasdrift och man har väl mycket begagna gasbilar på marknaden. Ja, det kommer mycket bra bilar från Sverige till Finland och att det är frågan om leasingbilar som är 3 år gamla och välkötta och välutrustade, så att det finns nog att välja på begagna marknaden. Just det, något att tänka på för oss som ännu kör med bensin, och vi får göra en omfunderare. Ja, det är inte något svårt val, så det är nog bara att slå till. Det låter bra, vi ska gå hem och fundera på saken. Ja, då det var mycket information om det här kring biogas och vi har ju besökt nu det här Jeppo Biogas här och pratat med dess vd Kurt Stenvall. Och vi har ju fått mycket information som vi är väldigt tacksamma för. Vi får tacka så mycket för det här tillfället och det här intervjuet, Kurt Stenvall. Ja, jag tackar då för visat intresse. Så. Ja, tack för det.